är de här nyorden för 2016. Dylan Mann, pappafeminist, frågestrejka, hockeynad. Ja, orden som är nya är ganska många och inte helt lätta allihopa av dem. Jag tänkte att jag skulle passa på att fråga folk då vad de tänker om de här orden. Använder de dem? Känner de igen dem? Vet de vad de betyder? Vi ska se hur det gick. Ja, nu har ni kollat på den här nyårslistan ett tag. Vad tänker ni om orden? Ja, det är några ord man inte känner igen. Vet du vad en Dylan-man är? Dylan-man? Nej, det vet jag inte. Vet du vad frågestrejk är? Frågestrejk? Nej, det kan jag inte påstå. Vet du vad ghost är? Nej. Vi stod ju alla och häpnade lite till det här ordet ghosta. Ja, ghosta var ju lite hemskt. Men finns det någon som gör sånt? Tydligen, så att det ändå är så populärt ändå att det kommit med på nyordslistan. Man hoppas ju att det aldrig ska hända en själv. Vad var det var? Att man gör slut med någon genom att sluta finnas... Sluta i livstecken ifrån sig. Ja, det låter lite hemskt. Vilket nyord tycker du bäst om? Vuxenmålarbok måste jag säga. För den inspirerar mig att kanske skapa min egen fantasi också. Vilket kanske behövs lite mer i samhället idag. Pappafeminist. Och pappafeminist, det måste vara en kvinnlig pappa. Pokémon Go, spelade ni det någonting under året? Ja. Har du då varit på en pokénad? Ja. Och vad är det då för någonting? Vet inte. Jag visste inte heller vad det var faktiskt, men du vet. Pokémon promenad. Men är det något av orden som ni tycker, som ni själva använder mycket, som borde komma med som ett sånt här perfekt ord som du kan tipsa om till nästa år kanske? Oj, nej. Jag använder de här gamla, ja. Jag börjar komma i den åldern. Det är jobbigt att hitta på nya. Häng inte med snart. Men du, det är ju ganska många ord då som uppenbarligen inte är ändå jättevälkända som har kommit in i den här de nya orden då. Det är mycket ord som har kommit in som man inte förstår riktigt. Du vet, jag är bara en vanlig söderkis, va? Och vi körde ett annat klyk, vet du. Vi hajar ju inte det där klyket. Är det något ord som du har använt mycket som du tycker borde komma in som ett sånt väl bra ord att använda? Ja, det finns ju många ord som man... Men då går jag gärna tillbaka till mitt södersnack, va? Det är sagan om Askungen på Stockholmsslang, alltså. Det var en gång en tuff liten smarra som hade två taskiga styrsyrror och en styrmorsa som var knasig i bollen. Medan hon fixade krubbet låg styrsyrorna kvarta i sina slafar. Men en dag bjuckade kungen alla brallisar i stan på stuff för att fixa en pudding åt kronjäppen.